Welcome to my world. Won't you come on in? Du lytter til Gæstehjørnet. Mit navn er Stig Ulismer, og min gæst i dag er Thorleif Thorstensen, forsanger i en af Skandinaviens populærste bands, Thorleifs. Velkommen til. Tak så meget. Tak så meget, Stig. Hvordan opstod din interesse for at synge, Thorleif? Ja, inte bara sjunga kanske, men för musiken så tror jag jag är född med det. När jag kom ut till världen en gång så hade jag nog redan ett ganska stort intresse av musik. Sjunga började jag inte med förrän lite senare i livet. Till att börja med så spelade jag ju mest instrumentalt. Jag började på i musikskolan i Sverige som den heter, och där spelade jag någonting som heter blockflöjt på svenska, och det var alltså när jag gick i tredje klass, och då var man väl ungefär 10 år. Och sen utvecklades det, och jag fick så småningom äran att byta upp mig till klarinett. Och det var väl ungefär vid den tiden som mitt stora musikintresse växte, och framförallt att jag fick tankarna om att starta, att bilda ett dansband. Och jag var väl ganska influerad av min omgivning. Det har varit ett ganska rikt musikliv överhuvudtaget där jag uppväxt, med en hel del dansband från den tiden. Och dessutom så fanns det ett Folkets hus, som det heter, en danssalong som finns över hela Sverige egentligen, som är ganska speciellt för Sverige. Både Folkets park och Folkets hus är ju någonting som vi är ganska ensamma om. Vi hade i varje fall ett sådant Folkets hus på det stället som jag är uppväxt i, och det heter Klavreström. Och det gick fantastiskt bra på den tiden, och det inspirerade väl mig till att samla några av mina vänner, de närmaste, för att försöka bilda ett band. Och det var väl inte så lätt kanske på ett litet ställe som Klavreström, var med ganska få invånare. Men i varje fall så hade jag en vän som spelade klarinett, han också. Och vi blev grundstommen i början till Thorleifs en gång på 1902, och nu ska vi se om jag kommer ihåg min danska, 1962 säger jag. Sen var det ganska svårt att hitta musikanter för övrigt. Det fanns till exempel ingen elbasist, det fanns inga elbas överhuvudtaget, tror jag inte, på det stället som jag är uppväxt i. Det fick bli där man hade närmast. Vi hade en vän som hade föräldrar som i sin tur hade ett träckspel, harmonika heter det kanske. Och han fick av den anledningen bli med. Han kunde inte spela överhuvudtaget, så att vi fick skriva vad noterna heter på tangenterna. Så det stod det C, D, I, F, G, A, H, C och så vidare. Och som sagt var, basist var också omöjligt att hitta. Så att vi hade en annan vän som spelade musikskolan som spelade cello. Och han var väl inte så god han heller på att spela, men han, kommer jag ihåg, kunde i varje fall en sak som imponerade väldigt mycket på oss. Han kunde göra som basisterna i rockabillybanden gjorde. Han kunde snurra runt på sin cello så den kom i snurrning, och av den anledningen fick han nog vara med, tror jag. Och trummor var det väl också lika svårt att få fatt i, och då hade vi en annan vän vars föräldrar hade varit i Afrika på en ferieresa, och där hade man köpt en djungeltrumma, en sån som man har alltså i djungeln och spelar på som souvenir. Och eftersom han hade tillgång till en sån så fick han också vara med. Så vi hade en ganska egendomlig, ganska speciell sättning. Allra första början, det var alltså två klarinetter, harmonika och cello och djungeltrumma. Så småningom så fick väl han som spelade djungeltrumma, hans
föräldrar hade då fått reda på att han använde den här och fick genast sluta med det, för att de var väl rädda om sin souvenir. Så till slut så fick vi börja omskola oss själva i orkestern, så att han som spelade klarinett tillsammans med mig, han fick lära sig att spela trummor. Han som spelade harmonika, han fick lära sig att spela bas. Och så småningom så fick vi fatt i en vän som spelade trumpet i musikskolan, som också fick vara med. Nu är han faktiskt chef för hela musikverksamheten i vår kommun här i där vi bor. En mycket framstående sådan. Och så småningom så fick vi också fatt i en pianist som heter Johan Möller, som var med sedan från starten, och sen jag själv började spela saxofon. Så att då hade vi en något bättre sättning då, alltså saxofon, trumpet, trummor, bas och piano. Och då först kom vi på att vi skulle ha ett riktigt namn. Vi hade hetat The Red Fire Ties, de röda eldslipsarna. Vi hade hetat The Coconuts och lite andra namn. Men så vid en omröstning där vi fick säga vad vi tyckte, och då valde vi alltså att heta Two Leaves. Och det här var alltså 1962, stämmer det? Ja, det är riktigt. Det är riktigt. Och jag har allt sedan, som sagt, jag minns, varit väldigt intresserad av musik. Jag kan säga det att när jag var riktigt liten och hörde harmonika på radion, så grev jag, för jag tyckte det var så dejligt. Det må jeg nok sige. Sig mig, Torleif. Er der andre inden for musikken i din familie? Var dine forældre musikalske? Nej, det vet jag inte precis om det var. Min far spelade lite gitarr och min mor lite harmonika, men de framträdde aldrig i större sammanhang. Utan däremot så spelade min far teater, eller revy som vi säger här. Så han var alltså ganska framstående på den sidan av showbusiness. Men han sjöng väl lite grann där också kanske, men inte i någon större utsträckning. Så att jag har väl fött mitt intresse mer eller mindre själv, tror jag. Däremot så är mina barn ganska musikaliska. Bland annat har jag en son som är 10 år som just har börjat spela saxofon och spela en del piano och gitarr också. Han är väldigt duktig. Så en dag så ska Jimmy far ut och spela? Vad sa du? Så en dag så ska barnen med far ut? Ja, det är väl tänkt så. När jag drar mig tillbaka en gång så får de ta över. Och du sa det att det här med sang, det kom lite senare i vår karriär. De första åren så spelade vi faktiskt bara instrumentalmusik, och man gjorde så som dansband på 50- och 60-talet i Sverige. Så det var först 1935 någon gång som vi började sjunga lite grann, och då fick jag äran att bli lite huvudsångare. Sen så småningom så var vi 3 stycken som sjöng ungefär lika mycket. Och sen 1905 så kom det stora genombrottet med den numera klassiska sangen Grävingen tar. Och det var jag, mig som sang den, och sen har det blivit jag som är huvudsanger. Men du har alltså inte tilltänkt en roll som sanger från starten av? Nej, vi var 3 stycken som sjöng ungefär lika mycket. Men sen när vi fick vårt stora genombrott då 1905, så blev det tämligen klart att det skulle vara jag, eftersom vi hade den här stora hitten med Grävingen tar. Fortfarande sjunger de andra 2 en del också, men inte så mycket. Men kan du fortælle oss lite om din barndom? Hvordan var din barndom? Jag har inga speciellt dåliga minnen av min barndom. Jag tycker att jag hade en väldigt behaglig och rofylld barndom. Så att, och det var mycket musik det handlade om. Framförallt när jag började musikskolan då och spelade blockflöjt. Sen har det varit nästa musik för
hela slanten för min del. Så att det är mycket kring musiken och kretsat hela tiden. Hvis jeg skulle bede dig om at komme med en god barndomsoplevelse? Ja, det mesta jeg upplevt det handler jo om musik egentligen. Så att jeg har faktisk inget speciellt där som jag kan. Inte mer än den glädjen jag haft utav musiken när vi kom igång lite grann mer på allvar när man var en 13 år någonting, så var det liksom det handlade om hela tiden. Det var skolan och sen var det musiken. Och det är klart att det finns ju väldigt många trevliga och goda minnen därifrån, men inget som jag självklart kan berätta om som jag kanske inte alla andra har så stor glädje, utan det är mer personliga saker. Hvordan var du som barn? Var du sådan en stille og rolig lille fyr, eller var du sådan en vild krabat? Nej, vild vill jag nog inte säga att jag var. Jag var ganska präktig. Jag tog parti många gånger för lärarna. Jag tyckte att de barnen som var lite stimmiga och stökiga på lektionerna, de tyckte jag inte om precis, utan jag tyckte det skulle vara ofyllt i skolan. Och ibland så kunde jag faktiskt ställa mig mot lärarna också när jag tyckte de inte gjorde som jag tyckte var riktigt. Men jag var nog ganska lugn och harmonisk även i skolan. Så det var inte sådan så du blev satt utanför dörren? Nej, det har aldrig hänt. Det var da kedeligt. Nu hørte vi jo en hel del omkring din karriere start førhen. Hvem inspirerede dig, da du var yngre og da du blev ældre? Var det de samme mennesker? Ja, det er jo et allmænt musikinteresse, det var det. Og sen som sagt var, så har det alltid funnits. Og framfor alt på den tiden, når jeg var i 10-årsåldern, så fanns det en hel del dansband rundt omkring. Og det var ett lättillgängligt, eller i varje fall tillgängligt, sätt att få spela musik. Och den musikformen har alltid legat mig varmt om hjärtat. Så att det var nog många som inspirerade oss. Det fanns ett mer lokalt dansband just från det stället som jag kommer ifrån, som heter Charles. Det var några vänner som var 3 år eller en oss andra kanske, som vi gärna såg upp lite grann. Sen lite längre fram så hade ju redan etablerat sig Flamingo Quintetten till exempel, och Striples. Ingmar Nordström var också ett band som kanske var lite grann våra förebilder. Sen har det varit mycket under 50- och 60-talen har det varit den popmusiken som har funnits. Elvis Presley tyckte jag om. Tommy Steele, och sen så småningom lite grann Rolling Stones kanske. Sen på 70-talet så fascinerade mig väldigt mycket ABBA, som ju än idag är ett stort världsnamn. Kunde du finna på att sjunga en helt annan genre en dag? Ja, om jag hade tid skulle jag gärna göra det. Men det är klart att den här genren som vi håller på med nu, den tar ju all tid som går att uppbringa. Men jag har väl en liten dröm om att få syssla med lite annan musik också så småningom. Jag har en dröm bland annat att få, som i och för sig är i samma genre, men att någon gång få tid att skriva en dansbandsopera, som jag säger, en dansbandsmusikal. Med den musiken som vi spelar och den som ligger oss närmast om hjärtat. Med en story som människorna kan känna igen sig i. Jag har ett arbetsnamn, det heter en kärlekshistoria, en kärlekshistoria. Men det tar tid sånt, men det skulle jag vilja ha mer tid till, att komponera själv och eventuellt skriva texten också och göra ett sånt här lite större verk. Och det skulle väl kanske inte bara vara typisk dansbandsmusik, utan det skulle kunna tangera till den vanliga musikalvärlden också. Det skulle vara väldigt spännande att göra det. Men det finns alldeles för lite tid. Jag skulle dessutom gärna vilja pröva på att skriva lite klassisk musik också. Det skulle vara mycket trevligt. Och dessutom skulle jag gärna vilja spela klassisk musik också. Jag
tycker väldigt mycket om. Mycket, många olika sorters musik, genre och bland annat klassisk musik. Jag tycker nästan om allt egentligen. Utom heavy metal och sån här tung opera, det har jag lite svårt för. Men annars finns det i varje genre någonting som tilltalar mig. Men som sagt, ja, det finns lite för lite tid över att syssla med någonting annat än just det jag gör nu. Men visst har jag drömmar om att få göra det. Nu är ju superaktuella med den nya CD, det hedder Thorleifs på uppfordring 2. Vad har I lagt vikt på då I valde sang ut till det album? Det är lite speciellt när vi gör ett album för Danmark. Då vill vi gärna presentera en del äldre hits från Thorleifs också. Och i vissa fall gärna göra dem på danska. En av de största upplevelserna för mig är att ha fått göra vår stora hit Kräv ingen tar på dansk. Det var en stor upplevelse för mig. Det gav den sangen en ny dimension för mig. Danskan är ett uttrycksfullt språk som gör att man kan utveckla det man har gjort tidigare ytterligare. Och i det här fallet så har vi bland annat gjort några stycken sånger som jag själv skrev på halvfemsorna och exempelvis Ring en signal, Skänk med dina tankar och Hallå där, som jag skrev på den tiden. Och Skänk med dina tankar var då en uppföljare till just Grädingen tar. Och sen vill vi gärna göra lite grann på danska också. Vi har gjort en dansk version av en sång som heter Alla underbara stunder, som heter Alles mulig glæde det. Och sen har vi gjort en helt nyskriven sång speciellt för Danmark som vår musikproducent Lasse Westman har skrivit, som heter Hjemme igen. Och det är en man som heter Henrik Sørensen som har gjort den danska texten där, en utav dem som kan mest om dansband överhuvudtaget, tror jag, i hela Skandinavien. En mycket god fyr som sagt då kan det mesta om både svenska och danska och norska dansband. Och sen har vi gjort en dansk version på en av de låtarna som, eller de sangerna som gav oss vårt nya genombrott, kan man säga, i slutet på Fesene. En låt som, en sång som på svenska heter Halva mitt hjärta och som på svenska har blivit Det här är mitt hjärta. Och det är Jörn de Miljus som har gjort den texten till den melodin, och han har samarbetat väldigt mycket tillsammans med oss, och vi har haft mycket god hjälp av Jörn i det här med att få danska bra texter till. Och sen har vi en sång från 1970 som heter Nu kommer tårarna igen, som vi också gärna vill presentera på danska. En av de stora melodierna vi har gjort som heter Nu kommer tårarna igen. Det var ett litet urval. Jamen, betyder det så att det är gamla sanger vi får här i Danmark? Vi får alltså inte någon av de nya? Jo, det är ju nytt också, men framförallt att vi gör dem, en del av dem på danska. Och dessutom så finns ju inte de som vi gjorde på Halvfjärsene, de sångerna finns ju inte att få fatt i längre. Så att det här är ju egentligen ett album även för vår svenska publik, där de får alltså nyinspelningar på några av de stora sångerna som vi gjorde för 20 år sedan. Och de sångerna är det nog inte speciellt många som har hört i Danmark överhuvudtaget. Så att vi vill gärna ge den danska publiken något av det bästa och mest populära som vi har gjort genom åren. Plus att vi har en del nytt material också. Nu synger du ju på dansk, som vi har kunnat höra här i programmet. Hvordan øver du dig att synge på dansk? Jag vet ju att jag inte sjunger äkta danska, men det ska jag inte heller göra. Det vore nog inte speciellt trevligt om jag gjorde det, för att jag brukar jämföra min danska med Charles Aznavours danska eller Julio Iglesias danska. Den här brytningen som
som vi då har, om jag nu får jämföra mig med dem, som gör charmen i sangen, tror jag. Och sen är det givetvis viktigt att man sjunger med en övertygelse, att de som lyssnar känner att man menar det man sjunger. Och det har varit dejligt att få synge på dansk, och jag vet att jag kan säkert bli bättre på danska. Och om jag får berätta en liten historia om språket, så när vi en gång, första gången, kom på idén, det var egentligen så här att vi gjorde ett samarbete med underbara Dejlige Damen i Danmark, som heter Birthe Kjær, en av de största slagersångare. Och då gjorde vi en specialskriven sång på min idé, där Birthe sjunger på dansk och jag sjunger på svensk. Och sen har vi skrev vi alltså refrängtexterna så att vi skulle kunna sjunga på vårt eget språk, så att säga. Och det skulle bli nästan likadant på både svenska och danska. Så det var vår första kontakt med danskan egentligen. Och sen föddes nästa idé, och det var att vi skulle göra två stycken inspelningar på två av de stora melodierna vi har gjort. Och då blev det Med dig vill jag leva av Fem röda rosor till dig. Och Fem röda rosor till dig är nog den största utav dem alla. Och den har blivit stor även på svenska, trots att den inte har legat på några topplistor. Och när vi hade spelat in de här två melodierna, så skickade vi dem till några stycken platssällskap i Danmark och fick dem genast tillbaka. För de tyckte ju inte att danskan dög riktigt. Och vi respekterade det, och vi hörde oss för hos en dansk man som då var chef för svenska RCA, och undrade om han kunde komma till studion och lyssna och hjälpa oss. Och det kunde han gärna. Sen när det var två dagar kvar till vi skulle gå i studion, så ringde han och hade fått förhinder och kunde tyvärr inte komma. Han undrade om det var okej att han sände sin kone istället. Och det tyckte vi var helt okej. Och hon kom till studion och fick lyssna igenom de här två sångerna. Och så sa hon, det är my God. Så hon lyssnade med rätt öron, så att säga. Vi ändrade på något ord för att vi skulle göra det. Och det är det jag menar, att det har blivit så många i Danmark som tycker om våra sanger. Jag tror att det beror lite grann på charmen i mitt sätt att sjunga danska på. Den är inte perfekt, men det ska den inte heller vara. Så att det har varit underbart att få pröva att sjunga på danska. Och jag älskar danska språket. Och hoppas att jag kan lära mig att snacka det också så småningom. Nu är du en charmerande romantiker, är det någon som säger. Jag är nog en stor romantiker, ja. Det är absolut. Jag är väldigt romantisk. Jag tycker om människor. Jag älskar människor. Framförallt snälla människor. Men jag tycker att det är, som vi säger i Sverige, en ynnest. Alltså det är en stor glädje att få syssla med det här som vi gör. Att vi får ge så många människor glädje med den musiken och de sångerna som vi framför. Och varje gång vi är ute och spelar och sjunger, så kommer det fram flera stycken som verkligen talar om att man tycker om det vi gör. Och det är en stor glädje att få uppleva det. Så jag hoppas att jag får hålla på i många år till. Det hoppas vi också. Torleif, vad lägger du vikt på en sang? Vad lägger du vikt på en god sang ska innehålla? Mer och mer så har texterna blivit betydelsefulla. På de senare åren har det blivit viktigare och viktigare. Och det går inte att göra en bra sång med en dålig text. Och det går inte att göra en bra sång med en dålig melodi heller. Utan, framförallt så tror jag att det är texten ska förmedla någonting på något sätt. Att den som lyssnar ska själv kunna känna igen sig i texten. Man ska ha kunnat uppleva det här själv. Eller man upplever just den här saken som man sjunger om. Och det handlar givetvis mycket om kärlek. Och
vi har ju väldigt många exempel på sånger med texter som man till och med har tagit fram när man använder när någon har dött. Om man har begravning, vad heter det på danska? Begravelse? Ja, begravelse. Så synger man vissa av trolöjtsanger vid sådana tillfällen. Och det betyder ju att de här sångerna och de här texterna betyder väldigt mycket för människorna. Och det betyder sig inte väldigt mycket för mig som sjunger dem. Och så att jag tror att det är väldigt viktigt att det finns en trovärdighet i texterna. Att det finns ett budskap som oftast handlar om kärlek. Och att människorna kan känna igen sig. Att man kan se att det här liknar det jag är med om. Och man kan finna tröst i våra texter. Och sen ska givetvis också melodin vara tilltalande, självklart. Men jag tror att texterna har blivit mer och mer väsentliga på de senare åren. Är du någon gång trött av musik? Nej, det kan jag inte påstå. Jag får så mycket glädje från alla i vår publik av det vi gör och så mycket tacksamhet för det, så att inte en gång har jag varit trött på musiken. Men däremot mycket av det som är runt omkring, väldigt långa resor, sena nätter, och det är ganska slitsamt. Det är alltså arbetsamt att hålla på och turnera, självklart. Och då är det inte alltid lika trevligt, men när man väl står på scenen så glömmer man allt det. Då är det alltid trevligt. Nu är du en otroligt känd person i Sverige och i Danmark. Är du någon gång trött av att vara känd? Jag har inte haft några bekymmer överhuvudtaget med mitt kändiskap. Snarare tvärtom. Så alla som vill ha en autograf eller som vill komma och snacka några ord är oftast väldigt vänliga. Och vi har ju haft förmånen att bli lite kult i Sverige, om man nu säger så. Jag vet inte om man säger, är det samma på danska? Kult? Ja, vi har blivit kult. Ja, kult? Ja, kult. Ja, kult. Det vill säga, även de yngre tycker om Thorleifs. Eftersom vi har hållit på så ganska länge, vi har varit stilbildare, vi har gjort den här grejen tar som har blivit känd för alla. Alla vet vilken den här sången är. Antingen så älskar man den eller så hatar man den. Men så att det är något speciellt med Thorleifs, eftersom vi har varit med ganska länge och som sagt har bildat skola för den här musiken som vi håller på med. Vi gjorde för något år sedan ett samarbete med en rapping group, en popgrupp i Sverige som heter Just Det. Vi gjorde en nyinspelning tillsammans med dem av en av deras sånger som heter Tre Gringos, som till och med låg på hitlistorna här i Sverige och blev såld i guld. Och det talar också sitt tydliga språk att alla människor känner till Thorleifs och kan älska Thorleifs. Och vi har sällan eller aldrig någon publik som bär sig dumt åt mot oss, utan det är alltid vänligt sinnade. Och man tycker att det är något speciellt med Thorleifs, även om man kanske inte gillar vår musik alltid. Så Thorleifs är ett stort begrepp i Sverige. Det må väl också vara trettende med alla de kvinnor som har lust att förlade deras män och barn för att leva samman med dig. Oh nej! Jo, oftast så är det inga problem, men det är klart att ibland så kan det gå lite för långt. Jag får ju brev och sånt emellanåt, så att man blir nästan rädd. Men det är inte så vanligt kanske. Däremot så får man brev från många som talar om att de tycker om det vi gör och min sång och så vidare. Men det finns givetvis exempel där man undrar hur det egentligen står till hos vissa människor. Jag har en norsk dam nu som fantiserar om att vi ska gifta oss, och att jag går och planerar för någonting, att jag skulle köpa brudklänning och
att jag ska komma hem till en, och det kommer brev alltså en gång i veckan. Och det känns lite svårt emellanåt. Det är synd om sådana människor, de har något speciellt lätt. Så. Men på det hela taget så älskar jag damer. Men nu är du en lycklig gift man och har 5 barn. Vad säger din kone till det? Hon vet vad det handlar om och senast häromdagen så besvarade hon faktiskt ett sånt här brev och talade om hur det egentligen låg till. Så att hon vet vad det handlar om. Hon har varit ute och dansat ganska mycket både till oss och till andra dansband. Så vi är fullständigt ärliga mot varandra så att hon vet hur det är. Sen är det ju lite problem så här med det sociala umgänget. Så vi har ju lite svårt för att umgås när andra människor umgås på fredag och lördag. Så att vi får göra så att vi rättar in våra vänner på att på måndag eller lördag. Så att man får vänja sig vid att leva sånt här liv. Och min kone, hon är fullständigt dejlig. Hon förstår allt och så jag tror inte att hon har så mycket bekymmer av det. Du har också en fanklubb med över 6.000 medlemmer, Torleifs komiskklubb. Stämmer. Och det är en av de viktigaste bitarna för oss att underhålla just fanklubben. Och jag tror nog att det är en av de största fanklubbarna i Skandinavien, om inte den största. Vi startade den här igång på Affjärsna och sen under delar av Fjärsna så låg den nere. Men så startade vi upp den igen i slutet på Fjärsna och det blev ganska med samma väldigt mycket medlemmar. Så att det ligger någonstans kring 6.000 medlemmar. Sen har vi en liten exklusivare avdelning också. I den här Torleifs kompisklubb kostar alltså ingenting att vara medlem. Men däremot så har vi någonting som vi kallar för guldklubben. Och där får man då alltså betala 150 svenska kronor om året. Men då får man i gengäld bland annat en special-CD till jul. Och där får man posters, man får bilder, man får väldigt mycket olika saker. Man får ett pins som det står Torleifs skolklubben på och mycket, mycket annat. Vilken sang betyder mest för dig idag av din egen? Det måste vara Grädingen tar som har blivit ett begrepp över hela Skandinavien. Och den blev av södra Sveriges kvällsaviser för något år sedan vald till alla tiders dansbandsklassiker. Så det är självklart den melodin som har betytt mest. Sen har vi ju haft väldigt många hits under åren också. Det är svårt att välja någon. Men bland annat så har ju 5 rör och Orsak till dig betytt väldigt mycket för oss. Inte minst i Danmark. Vår första danstoppshits var ju Med dig vill jag leva. Som vi också håller väldigt mycket högt. Och den har fortfarande poängrekord på svensktoppen med 627,5 poäng. Och det är nästan omöjligt att få så många poäng. Så att det finns väldigt många sånger som har betytt mycket. Jag har själv gjort några stycken som till exempel den som finns med på Avfaring 2. Skänk mina tankar. Där finns också med Det här är mitt hjärta. Som också har betytt väldigt mycket både för mig och för Torleifs. Så att det finns många sånger som jag skulle kunna räkna upp en 30-40 stycken tror jag. Ja, det är så en god del man vill erkänna. Filosoferar du någonsin över livet? Nej, jag trivs väldigt bra. Jag har det mycket bra gått i livet och jag har en god familj och jag har goda vänner och jag får arbeta med det som jag älskar mest av allt och det är musik. Och det ska väl vara så att det finns mycket som jag tycker i sig är fel i världen. Jag tycker att
väldigt trist att det finns krig till exempel. Vi är ju verkligen påminna om det just nu i dessa tider, och jag förstår inte riktigt varför inte vi skulle kunna vara vänner på jorden. Jag tror att vi skulle må mycket bättre av det alla. Så jag har väldigt svårt att förstå krig överhuvudtaget. Det känner ingenting till. Det finns ingen vinnare. Det finns bara förlorare. Och oftast är det de människorna som drabbas, som ju egentligen inte har gjort någonting, utan ja, det är otäckt. Annars så tycker jag att för min del så har livet varit väldigt gott, och jag brukar säga det att om jag skulle få chansen att leva om livet en gång till så skulle jag nog göra det nästan likadant, med något få undantag. Visst har man gjort ett annat misstag, men det tillhör kanske. Vad är det för någon dumheter? Det talar jag inte om. Det förtäller jag. Nej, det vet jag inte. Jag har ju varit gift en gång tidigare, och det är alltid trist att skilja sig, och jag har i och för sig inte ångrat att jag har gjort det, men det betyder ju en stor omvälvning för många inblandade, så det är klart att sånt är trist. Så det önskar man ju inte att man ska göra, men ibland så är livet sådant. Men annars har jag nog inget speciellt som jag behöver beklaga mig över, utan jag är väldigt tillfreds med mitt liv och min dag. Tack för att du ville ta i gästjärna. Tack så mycket, det var mycket trevligt, Stig, och hoppas att vi får ses någon gång och träffas igen. Mit navn det var Stig Ultima, og min gæst i dag var Thorleif. Tak fordi I lyttede med.